Den här gången ger vi oss ut på vägarna den 17 maj, 17 maj, Norges nationaldag. Och vad passar väl inte bättre då att pynta våra hojar med ett norskt tema. Wow, nu så, heja Norge! De flesta brukar ju naturligtvis ta färjan mellan Strömstad och Sandefjord på resan till Norge. Men det visar sig att de biljetterna kan tydligen ta slut då om man bokar lite sent. Så att det fick bli mellan Moss och Horten istället. Men det gick ju faktiskt rätt så bra det med. Överfarten tar inte längre än ungefär 30 minuter. Och vill man så kan man käka lunch på färjan dessutom. Vädret var ju som ni ser toppen den här dagen. Så vi passade på att sitta på däck och bättra på brännan lite grann. Efter att vi hade fått i oss lite lunch på en helgöppen mack så började vi röra oss längre och längre norrut mot Rjukan. I varenda liten by vi passerade så firades det 17 maj. Det var nästan som att vara i Sverige på midsommarafton. Verkligen full fart på festandet. Uppklädda norrmän överallt. När vi kom till Kongsberg passerade vi den mäktiga Kongsbergsforsen. Som ni ser så är det fullt ös. Fallhöjden är nästan 30 meter och det här är en del av Numedalslågen som är en av Norges längsta floder. Ju mer inåt i landet vi åker, desto mer berg dyker upp. Och det märks även på vägarna. Riktigt härliga och goda vägar att köra på. Första dagen börjar närma sig sitt slut. Efter nästan 35-40 mils körning så är vi äntligen framme vid Rjukans hytteby. Lite käk och en och annan öl och sen var det sängen som väntade. Den här dagen tog vi sovmorgon ända till klockan 7.
Planen idag var att ta sig upp till Gaustatoppen, åka upp med bergbanan ända upp till toppen och titta på den fantastiska utsikten som det tydligen ska vara högst upp. Gaustatoppen sträcker sig ända upp till 1883 meter och är det högsta berget i området. Mellan Rjukan och Gaustatoppen är det ungefär 1,5 mil och den vägen bjuder på många härliga svängar och fantastisk utsikt. Som ni ser så är det fortfarande väldigt mycket snö kvar här uppe. Och det gör det att vägen som går från Gaustatoppen till exempel Turdal fortfarande är avstängd. Det var den vägen vi hade tänkt att köra från början. En fin fjällväg som tar oss högst upp. Men på grund av snön så gick inte det. Så där ja. Då var vi framme vid Gaustabanan. Nu är det bara att köpa biljett och sätta sig i tågvagnen. För att ta sig upp till toppen så behöver man åka med 2 stycken vagnar. Den första vagnen tar oss in ungefär 850 meter rätt in i berget. Och sen fortsätter man upp då till toppen med nästa tågvagn. Hela resan tar ungefär 20 minuter att genomföra. Nu ska vi se. De är längst bak. Precis. Längst bak i bussen. Det var lite bra att få sätet. Gå in då. Ja. Wow! Det här var ju rätt. Utsikten här uppifrån är verkligen något alldeles extra. Och det sägs att vid klart väder så ska man kunna se ungefär 1/6 av Norges yta här uppe från toppen.
Efter ytterligare en lång dags körning så kom vi då äntligen fram till Preikestolen Base Camp. Boendet här var lite enklare standard, både på vandrarhemmet, men eftersom att vi bara skulle sova så tyckte vi att det gjorde ingenting. Efter lite gott käk och några öl så blev det återigen dags för sängen. Imorgon väntar vandring mot Predikstolen. Men det får bli i nästa avsnitt. Tack för att du tittat, och gillar du filmen så får du jättegärna trycka på gilla-knappen och prenumerera på kanalen. Så missar du inga av våra kommande resor. Vi syns!